Vi ska prata om återkoppling och hur svårt det är att få studenter att uppleva att de får tillräckligt med återkoppling och hur svårt det är att ge bra återkoppling som lärare. Varför är det så viktigt med återkoppling, Max? Ja, det är ju viktigt på det sättet att studenter behöver veta vad de gör bra och vad de har förstått av det de presterar i form av olika uppgifter som de till exempel löser. Men också ge dem en bild av vad de skulle kunna utveckla i form av resonemang och så. Så att det handlar väldigt mycket om, tror jag, att vara tydlig med vad är det jag som lärare förväntar mig av studenterna. Och vad är liksom den målbilden som jag vill att studenterna ska träffa i sin förståelse. Precis. Ja, och vi har ju nu läst en artikel här nu, du och jag, som heter Beyond Feedback, Developing Student Capability in Complex Appraisal. Ja. Och den artikeln, den utgår ju från en syn på feedback eller återkoppling som vi säger på svenska. Som någonting som är en kommunikation. Att det är en kommunikation mellan lärare och studenter. Vad tänker du att den här artikeln har för, så att säga, huvudargument? Eller vad är det den utgår ifrån för problem? Som jag läser den så handlar den väldigt mycket om man kan säga att de svårigheter som uppstår i och med att vi vill vara tydliga med vad vi vill att studenterna ska kunna. Och den här artikeln problematiserar på ett sätt den här relationen mellan vad jag som lärare vill att studenterna ska förstå och vad studenterna faktiskt tror att de ska förstå. Så att man kan säga att den tar upp just svårigheten med och att återkoppling ger avsedd effekt. Vi får inte alltid den där effekten som vi vill få, precis som du sa inledningsvis här. Vi tycker att vi ger återkoppling och studenterna kanske inte alltid använder den återkoppling som de får. Det vill säga den information som jag som lärare ger dem kanske inte används på ett sådant sätt som jag hade förväntat mig. Nej, jag känner igen det. Jag har pratat med kollegor också som kan känna just det här att en student lämnar in kanske en uppsats eller sådär och så visar det sig att man får tillbaks nästan exakt samma uppsats som första gången trots att man la ner ganska mycket arbete på att ge den här återkopplingen. Så att ge återkoppling tar ju ganska mycket tid faktiskt. Verkligen. Om man vill göra det ordentligt som lärare. Och det tänker jag är en del som den här Sadler som har skrivit artikeln pekar på som en viktig del, att hur kan vi hantera det problemet? Att det är tidskrävande och det finns också en svårighet i den här kommunikationen. Ja. Och mycket av den här svårigheten, den tror jag, precis som också Sadler tar upp, har att göra med att studenter har idéer om vad de ska lära sig och föreställningar om vad som är värdefullt, så att säga, vad lärarna värderar, som inte alltid överensstämmer med den bild som läraren har. Så att det handlar om att liksom försöka hitta en gemensam bild här och försöka skapa en bild av vad studenterna ska lära sig och vad lärarna upplever som viktigt. Men vad kommer då studenternas syn på vad det är de ska lära sig ifrån? Eller vad kommer deras förståelse av återkoppling ifrån? Dels är det förstås någonting som de har lärt sig sedan tidigare. Alltså de studievanor som studenter utvecklar i och med att de har studerat i skolan och på gymnasiet och så. Och kommer sedan till högskolan med en uppsättning idéer om hur det går till när man dels löser uppgifter av olika slag, men också hur de ska kunna, så att säga, få tips och råd om vad de kan göra bättre. Och ibland så är kanske inte de där idéerna särskilt utvecklade. Och i undervisningen så är det inte heller alltid så att vi som lärare kanske gör det helt tydligt vad vi vill, vad vi tänker säga och hur vi kommer att använda återkoppling i undervisningen. Så då är en viktig poäng att försöka tydliggöra vad det är man ska bedöma till exempel
i studenters arbeten. Och många arbetar ju med bedömningskriterier. Är det som är återkoppling, kan man ju då undra om man först läser den här artikeln. Absolut, och det kan man verkligen, och inte minst då i ljuset av hur vi ofta arbetar som lärare i högskolan med tydliga mål och kriterier för att bedöma måluppfyllelse och så. Men kriterier, det finns ju ett annat problem med det, att kriterierna måste förstås. Och den förståelse jag har som lärare av de här kriterierna, den överensstämmer inte alltid med den förståelse som studenterna har då. Och då är frågan naturligtvis, kan man skriva kriterierna så tydligt så att studenterna alltid förstår? Och det kan man inte, skulle jag säga. Därför att allt måste sättas i ett sammanhang. Och det som Sadler tar upp i den här artikeln och som är intressant, det är just att peka på att det där sammanhanget är det som studenterna måste utveckla för sitt lärande. Och på något sätt så måste de redan förstå vad det är de ska lära sig för att de ska kunna använda den här återkopplingen som de får. Och då uppfylla de här målen då. Så att kriterierna verkligen kommer till sin rätt då i bedömningen av deras arbeten. För jag tyckte att en sak som är intressant som han tar upp, det är ju dels vad är återkoppling? Jo, återkoppling handlar dels om att man gör en bedömning av det arbetet som studenten har gjort och den bedömningen gör man i relation till någon slags kvalitet. Men den andra delen som Sadler kallar för feed forward, man skulle kalla det framåtkoppling. Ja. Det handlar ju om att påverka studenten att kunna arbeta framåt. Hur ska man förändra sitt sätt att skriva eller sitt sätt att utföra någonting? Och en sak som jag fastnade för i den här texten handlar om hur vi ofta tänker som lärare att vi är objektiva. Att den bedömning som man gör grundar sig i någon slags objektivitet och objektiv syn på vad studenterna presterar. Och samtidigt så är ju det som vi har att bedöma som lärare, det grundar sig ju bara i det som faktiskt studenten har delat med sig av. Och det är inte säkert att det är samma sak som studenten hade som intention. Nej. Så den här diskrepansen mellan vad det är studenterna egentligen tycker att de kan eller hur de egentligen förstår det och hur de lyckas förmedla det i en text eller i en handling och sedan vår svårighet att tänka på oss själva som något annat än objektiva. Den lyfter han ju som ett av problemen kring återkoppling. Och det känner jag, det är någonting som jag i varje fall inte brukar tänka särskilt mycket på i min roll som lärare. Nej, precis. Och just när man i undervisningssituationen så tänker man väldigt ofta att det finns ju ett flöde i undervisningen. Och på något sätt så är det inte alltid så att vi stannar upp och tar fram de här utgångspunkterna som vi hade. Men just det så tror jag är särskilt viktigt när det gäller återkoppling. Att försöka vara tydlig med vad jag som lärare då vill åstadkomma och kanske också ger studenterna en uppfattning om hur de skulle kunna använda den där informationen som jag tillhandahåller då. Men jag tänkte det du tog upp också om det här med framåtsyftande återkoppling eller framåtsyftande en slags formativ aspekt. Alltså hur ska jag kunna påverka studenterna i en process, i deras lärprocess? Och ett exempel är till exempel när studenter skriver uppsatser där de lämnar in ett uppsats-PM och får återkoppling på det PMet från en lärare. Kanske diskuterar det här i seminarieform. Den återkopplingen kan ju studenterna sedan använda sig av för att utveckla texten ytterligare. Och det är ett exempel på det här formativa, det som gör att jag kan faktiskt påverka studenternas lärprocess under gång. Och det tror jag är ett sätt att understryka vikten av att vi kommunicerar kring ämnet. Annars är det lätt att man hamnar i den där att återkoppling är något som ges efter att lärandet är klart. Och då blir det ett kvitto på att man har förstått eller inte.
Och sen blir det inte så mycket mer av det i själva undervisningen då. Så att därför så finns det en poäng, och som Sadler också lyfter, den här poängen med att jobba med de här formativa elementen då. Det vill säga de delar av undervisningen som kan ge studenterna mer information som de kan använda sig av när de liksom utvecklar sina resonemang. En annan aspekt som jag tänker också det handlar om är ju det här med kvalitet. Alltså vad är egentligen kvalitet och hur ska man förmedla det till studenterna? Vad tänker du om hur kan man göra det egentligen? Ett vanligt sätt, eller ett sätt som så här, forskare har lyft fram som möjliga sätt att försöka tydliggöra vad kvalitet är att ha så kallade standarder. Bilder på färdiga uppsatser eller svar som man som lärare upplever som väldigt välformulerade. Och då kan man ge då potentiellt sett, i alla fall i tanken, att man kan ge studenterna en uppfattning om hur bör ett riktigt bra svar se ut? Eller hur kan en uppsats som är välutvecklad och högkvalitativ se ut? Och problemet med det är att när studenter kommer in i en undervisningssituation, kanske börjar sin utbildning, men även när man har gått ett tag i utbildningen, formar olika föreställningar om vad som är viktigt. Och de överensstämmer inte alltid med vad läraren uppfattar som kvalitet. Och som lärare har man oftast ett mycket större sammanhang att relatera till. En forskningsdiskussion och många års, kanske i vissa fall, erfarenhet av att gräva sig ner i litteratur och förstå vad de riktiga poängerna är. Och ur det så genereras någon slags idé om vad kvalitet är, som inte alltid går att överföra till studenterna. Så att de här standarderna, de här konkreta exemplen på bra svar, de förstås inte alltid av studenterna som just exempel på bra svar. De fokuserar kanske på andra saker i det där. Att så här ska det stå, precis så här ska det stå, annars ja, så jag blir tänker det att det blir just det finns ju en risk i att presentera liksom, de väldigt goda exemplen. Ja. Därför att man tänker att det är just så här man måste göra. Exakt. Så att så som jag tänker att man i så fall behöver göra, det är ju att egentligen visa på var gränsen går. Ja. Var är skillnaden mellan ett riktigt bra arbete och ett, ja det beror ju på hur många betygssteg man har så att säga. Och det är väl detta som är svårigheten när man har många betygssteg. Ja. Så att hur kan man hitta den gränsen och tydliggöra den för studenter? Och där har ju Sadler ett intressant exempel som vi ska komma till lite längre fram. Ja, precis. Och jag tror just ett sätt att göra det här på, och som också Sadler som sagt tar upp sen, det är att tillhandahålla en variation av exempel, olika exempel. För att vad är det som är poängen med att ge studenter helt olika exempel på olika typer av svar? Jo, det är det att man blir just varse de här skillnaderna. Det där svaret ser ut på det sättet, här använder man de begreppen, de termerna, det sätten att resonera. Om man kan bli lyhörd för de här skillnaderna och föra en diskussion kring vad skillnaderna betyder i form av kvalitet, så kan man också bli tydligare över vad det är man ska förstå och ringa in det här som kanske annars är väldigt svårt att uttrycka bara så där klart i ett kriterium. Finns det någonting i artikeln som du tänker är problematiskt eller så som Sadler diskuterar? Jag tror inte att det finns några, och det är väl egentligen inte heller hans förslag, att det finns några enkla lösningar på det. Jag tror att det är viktigt att inte se så att säga den här det som Sadler föreslår, det är ju att studenter diskuterar kriterier, diskuterar de här aspekterna som har att göra med bedömning och återkoppling, så att studenterna själva blir varse, hur skulle jag bedöma det här? Vad kan jag se för kvaliteter i det? Och om man aktualiserar sin egen repertoar av kvaliteter så kan man också relatera det till det som kanske läraren tycker är viktigt och det som är viktigt för ämnet. Jag tror inte att det lätt låter sig göras, utan det handlar om vilka exempel man då använder för att tydliggöra. Men jag tror att
det är viktig diskussion att föra, och där håller jag liksom med den här artikelns problematisering av det. Men man ska inte läsa den här artikeln som en lösning på problemet, tror jag, med att inte nå fram, utan det är en ständigt pågående process, en kommunikation kring vad vi värdesätter i form av kvaliteter i förståelse till exempel. Ja, för att nu var du lite inne på det som han ju föreslår som en möjlig lösning, nämligen att försätta studenter i den situation som gör det möjligt för dem att se ett spektrum av olika sätt att svara på en uppgift till exempel. Eftersom vi som lärare, vi blir ju allt bättre. Ju fler examinerande funktioner vi har haft, ju fler exempel på studentarbeten vi har fått ta del av, desto större blir vår repertoar av kunskap både kring kvalitet och jämförbarhet mellan de här. Så att när vi får in ett nytt exempel så blir det möjligt för oss att placera in det någonstans i en skala. Vi kan ganska snabbt säga att det här är av tveksam kvalitet, eller det här är mycket god kvalitet. Och det är väl det som har gjort att man i många långa tider egentligen aldrig har uttryckt det där, vad det är för något. Man har inte gjort explicit vad det är man egentligen bedömer och på vilka grunder man gör den bedömningen, utan man, så att säga, man känner igen ett gott arbete när man ser det. Medans nu i det här förslaget som Sadler ger så är tanken alltså att låta flera studenter ta del av varandras arbeten och därmed själva göra en bedömning. Själva kunna se att det här är bättre eller sämre därför att. Och då blir de också bättre på att börja uttrycka vad det är som är ett gott arbete och vad som är ett sämre arbete. Så jag tycker att den idén är ju väldigt bra, men man kan ju fundera över vilka möjligheter har vi som lärare att göra detta? Ja, precis. Det som sätter ramarna för det här är väl dels naturligtvis hur många studenter som finns i en kurs. Och det kanske låter sig göras med en grupp på 40-50 personer. Det är ganska mycket arbete, som förberedelsearbete som krävs då för att man ska kunna liksom dela texter med varandra eller uppgifter och så vidare. Men jag tror att den idén att på något sätt skapa förutsättningar för att studenterna diskuterar med varandra har en potential. Och det är just det du nämner, nämligen att de blir tvungna att kommunicera kring ämnet och använda egna ord. Och det som i bästa fall sker där då, det är någon slags kalibrering och en överensstämmelse. Man blir klar över vilka termer som har använts för att beskriva vissa fenomen. Och man blir får både en idé om vilka begrepp som bör användas, men också hur man bör använda de här begreppen. Det som vi som lärare väldigt ofta vill understryka, det är vikten av att vi har någon idé om vad studenterna faktiskt är på väg någonstans. Och därför så behöver vi det där uttrycket också, det vill säga vi måste höra studenterna uttrycka sig kring det. Antingen i skrift, vi kan ju läsa det de skriver också, men också att liksom kunna observera de här processerna. Så att det är väl begränsningarna i att jobba mycket med studentåterkoppling, att jag som lärare måste se vad som händer för att få en uppfattning om vart studenterna är på väg. Samtidigt kan man säga då att man kan ta upp exempel i en hel grupp där olika typer av studentbedömningar då kommer till uttryck som exempel på hur man kan se kanske hur man kan lösa en viss typ av uppgifter till exempel. Ja, just det. Jag kan relatera precis till det du säger nu, för jag har själv drivit kurser online och där sätter man ofta studenterna i mindre grupper och så får de just återkoppla på varandras texter, och då blir det ju så otroligt synligt hur de förstår kvaliteten i varandras arbete. Naturligtvis är det ganska arbetsintensivt så att säga på
å studenternas sida. Och delvis på läraren därför att man behöver ju läsa det som studenterna skriver. Men det ger en fantastisk möjlighet till att få syn på hur de uttrycker den här kvaliteten. Och så småningom så min upplevelse är att studenterna i sådana kurser verkligen tycker att de lär sig mycket och får ett djup i sin förståelse av kvalitet och i sina kunskaper. Absolut. Och exakt. Jag tänker nu att vi ska börja runda av lite grann den här diskussionen. Och tänkte höra, är det någonting som du tänker att man vill förmedla till lärare som ser den här filmen? Som man verkligen kan ta med sig kring återkoppling? Jag tror att det absolut viktigaste att tänka på när det gäller återkoppling, det är just dels att fundera själv över hur använder jag återkoppling? Alltså hur kan jag ge återkoppling på ett sådant sätt så att det blir tydligt för studenterna att de också kan använda sig av den här återkopplingen. Och där tror jag en fundamental del, det är att vara tydlig med de utgångspunkter som jag har som lärare. Och säga att jag vill gärna att ni använder den information som jag ger på det här sättet. Därför att. Så att jag argumenterar för varför en viss typ av till exempel kommentarer som jag ger på uppsatser eller på arbeten skulle kunna vara till nytta för dem. Så att där tror jag är en väldigt viktig aspekt, att vara tydlig och tala högt kring de frågorna i undervisningen. Just det. Och jag tänker att det som jag verkligen vill vidareförmedla är att använda dialogen och skapa möjlighet för studenter att prata med varandra och se varandras sätt att svara på frågor och ge varandra kritik. Och då menar jag både positiv, negativ och också konstruktiv kritik kring hur tankar och sätt att uttrycka kunskap kan utvecklas. Så att därmed är vi klara. Ja, tack så mycket. Tackar.